Här siktar det ryska örlogsfartyget Admiral Gorskov på ett NATO-plan under en övning i Nordatlanten. Videon är släppt av ryska försvarsmakten på Telegram. Filmen visar hur flygplanet flyger lågt och hamnar i fartygets sikte. Det framgår inte från vilket land spaningsflygplanet kommer, men enligt The Barents Observer är det sannolikt från Norge. Det aktuella planet är ett spaningsplan av modellen P8 och enligt tidningen är det bara Norge, USA och Storbritannien som använder sig av flygplanstypen. Enligt den ryska marinen är krigsfartyget på väg mot Atlanten. De närmsta månaderna kommer fregatten att delta i flera övningar på olika platser.